alla kan göra en anmälan till socialtjänsten. Enligt socialtjänstlag så bör man anmäla om man misstänker att ett barn far illa. En anmälan kan göras på två sätt. Det första exemplet är att man gör den anonym. Detta förutsätter att du inte lämnar dina kontaktuppgifter eller personuppgifter till socialtjänsten. De får alltså inte framgå på något sätt i din anmälan. Det andra exemplet är att du lämnar dina kontaktuppgifter. Och då kan det vara så att socialtjänsten kontaktar dig för kompletterande uppgifter rörande din anmälan. Själva anmälan kan göras skriftligt och lämnas i receptionen på kommunhuset. Eller så postas den in till socialkontoret, alternativt att man lämnar den via telefon. Vill man lämna den via telefon så görs detta via socialtjänstens jourtelefon. Denna når du via kommunens växel. Då kopplar jag dig till sociala jouren. Varsågod. När en anmälan lämnas är det viktigt att någon form av personuppgifter till det aktuella barnet framgår. Detta för att vi på socialtjänsten ska kunna identifiera vem barnet är som du har anmält oro kring. Vi vet att det kan vara svårt att anmäla oro kring ett barn just för att det inte finns en mall kring vad oro är. Därför rekommenderar vi alltid att man kan ringa socialtjänstens jourtelefon via kommunens växel och be om att få prata med en handläggare kring den oron du bär på. Då kan du tillsammans med handläggaren bolla dina tankar för att se om man ska lämna en anmälan eller inte. Socialtjänstens jourtelefon har samma öppettider som kommunens växel har. Skulle du vara orolig kring ett barn på kvällar eller helger så är du välkommen att kontakta Göteborgs socialjour. Du har alltså någon att kontakta dygnet runt, året om du är orolig för ett barn. En anmälan görs till socialtjänsten för att vi ska kunna säkerställa att alla barn i Sverige lever under trygga förhållanden. Att man utvecklas gynnsamt och att man får sina grundläggande behov tillgodosedda. Du som anmäler oro till socialtjänsten har inget ansvar att ta svar på dina frågor kring oron. Det är upp till socialtjänsten att utreda behovet av stöd kring det aktuella barnet som du har framfört oro kring.